Mit navn er Gro Frank Rasmussen, og jeg er festivalleder på Festivalen Nord, Nordisk Litteraturfestival. De næste 45 minutter kommer til at handle om Tove Jansson, en af Finlands mest skattede kunstnere. Hun er kendt verden over for historierne om mumitrollene, som kan fejre 75 års jubilæum i år. Men det er særligt hendes forfatterskab for voksne, der er omdrejningspunkt for samtalen her. Med på en digital forbindelse fra Finland, der har vi Tove Janssons niece Sofia Jansson, samt forfatteren Monika Færholm, og fra Danmark forfatteren Merete Pryds Helle. Og til at moderere samtalen har vi indbudt kulturjournalist ved DR, Tore Leifer. Værsgo. Og Tove Jansson blev født i 1914 i Storhertugdømmet Finland, som hørte under det russiske kejserrige. Da Tove Jansson var 3 år, blev kejseren afsat, der var revolution, Finland blev selvstændigt og blev kastet ud i en modbydelig borgerkrig, der kostede næsten 40.000 mennesker livet, og skabte en dyb splittelse bagefter i Finland med fangelejre, koncentrationslejre, krigsfanger, 15.000 forældreløse børn. Hele det traume, som Kjell Westø har skildret så stærkt i romanen Luftspejling 38. Og nogle gange, så tror jeg, at vi her i Danmark tænker på Finland som et helt almindeligt nordisk land, ligesom Sverige og Norge. Men Finland er et ungt land. Det er 103 år gammelt. Det blev født i en blodig borgerkrig. Og det blev ramt af 3 krige til. Vinterkrigen mod Sovjetunionen i 1939-40. Fortsættelseskrigen 1941-44 sammen med Nazi-Tyskland mod Sovjetunionen. Og Laplandskrigen 1944-45, dengang efter krav fra Sovjetunionen, en krig mod Nazi-Tyskland. I billedhuggerens datter, der fortæller Tove Jansson, hvordan hendes farmor skjulte våben under borgerkrigen. Og hun fortæller på et tidspunkt, hvordan hendes far efter borgerkrigen har granater stående som en slags pynt på bogreolerne i atelieret. Da Tove Jansson var 31 år gammel og udsendte den første bog om mumitrollene, den der hedder De små trolde og den store oversvømmelse, sent på efteråret 1945, der havde hun altså gennemlevet både borgerkrigen, vinterkrigen, fortsættelseskrigen og Laplandskrigen. Og krigen var lige slut der, da mumitrollene kom. Fredsaftalen blev faktisk først underskrevet 2 år senere. Med her har vi som sagt fra Helsingfors, Monika Fagerholm og Sofia Jansson, og fra Danmark, Merete Pryds Helle. Men jeg kunne godt tænke mig at spørge først vores to finske gæster, hvad I tænker om Finlands historie som baggrund for Tove Janssons skaben som billedkunstner, som mumiforfatter og som voksenforfatter til 6 romaner og 5 novellesamlinger. Monika Fagerholm, vil du begynde? Jag kan börja, men jag tror att det kanske skulle vara bättre om Sofia skulle börja. Men jag kan väl tänka mig att det paradoxala som jag ville lägga till kanske till din presentation som var väldigt bra av hur Finlands tillblivelse och de här väldigt turbulenta första decennierna, så var ju det att den enighet att efter andra världskriget, de åren, så fick vi i Finland till stånd ett slags enighet som inte hade funnits tidigare i Finland. Det vill säga paradoxalt, överallt detta blod så blev efterkrigstiden ändå en tid av, ska vi säga, att man närmar sig varandra. Så att de här krigstraumorna så har egentligen kommit in i litteraturen först senare. Eller kanske är det så med trauman överhuvudtaget att det tar en tid innan man kan börja skriva om dem. Jag tänker på den finska litteraturen och den finlandssvenska litteraturen. När jag tänker på Tove Jansson själv så måste vi så tänker jag väl också det att hon börjar ju som en, det här är kanske överdrivet sagt, men hon börjar nog också som en politisk tecknare. Det vill säga hennes i Finland så publicerades, nu får Sofia rätta mig sen om det blir fel, men hennes, jag tror att de första Mumin karaktärerna, den serien publicerades i en socialistisk tidning som hette Ny Tid. Sedan kom Mumintrollen och sen växte det andra författarskapet också fram.
Jag tror att det finns så väldigt, vi måste också säga att Tove Jansson var ju inte en politisk författare. Men det fanns en samhällsmedvetenhet och en någon slags ryggmärgskänsla för en slags rättvisa, en slags demokrati i henne. Så man nu, om man nu ska hårdra det här också, syns i Mumintrolls-serierna. Det vill säga vi har de här individualisterna, olika karaktärer som ändå hela tiden, och jag tycker att det här är ganska viktigt om man tänker ganska sällan på det, försöka verka och vara tillsammans. Nåja, det här var kanske en årsdagbrygga. Mm. Og Sofia Jansson, du er jo den af os, der kender Tove bedst, for du er hendes niece og er vokset op sammen med hende. Hvad tænker du om hendes baggrund i Finlands historie, fordi hun vokser op der i 10-tallet, 20-tallet, 30-tallet? Ja, altså, det er jo helt självklart, at krigen påvirker hende och hennes val i livet. Jag tror att det påverkar alla och inte minst förstås i det skapande i det skapande arbete hos var och en. För man kunde ju inte undgå att se följden av kriget. Och precis som Monica var inne på så tror jag att då efteråt, efter 45, så fanns det ett ganska stort behov att se på framtiden som bättre än det man hade varit med om. Och Tove skriver ju i förordet till Småtrollen och den stora översvämningen i facsimile utgåvan som gavs ut på 90-talet, att hon ganska så där fritt fantisera och drömde sig bort och skrev en saga med ett lyckligt slut. Precis, för att man önskar ju att tiden eller världen efter krigen skulle se annorlunda ut. Den skulle vara fylld av en pacifism som kanske hade varit frånvarande under egentligen hela hennes liv ända upp tills dess. Men det sagt så växte ju Tove upp i en familj som ändå trots sina olikheter i sina politiska övertygelser ändå var en väldigt varm familj där alla så att säga tog hänsyn till varann men också gav var och en plats och rum, vilket ju sen återspeglas i naturligtvis i Muminfamiljen som hon sen diktar upp och skapar hela det här universumet runt. Och vi har ju lovet att vi ska tala mest om Toves vuxenböcker. Det har kommit 4 av dem på dansk här i den senare tid. Men vi kommer ju inte udenom Mumitrollene. Och Merete Pryds Helle, du har lige genlæst Farlig Midsommer, som er den fjerde af mumibøgerne. Den er fra 1954. Den hedder jo Farlig Midsommer, og vi har haft i år en farlig midsommer, et farligt forår, et farligt efterår, står vi midt i lige nu. Vi skal til at arbejde hjemme igen, og altså, det hele er farligt. Hvordan taler Farlig Midsommer til dig lige nu, Merete Pryds Helle? Jamen, det var rigtig interessant. Altså, jeg læste den, fordi nu vil jeg prøve at se, hvad det egentlig var, der var forskellen. Om jeg kunne se, hvad der var forskellen på de bøgerne til voksne og bøgerne, som skulle være til børn, mumibøgerne. Og det, som jeg ligesom så i dem, det var, at i voksenbøgerne, så er tingene nogle psykologiske begivenheder. Der er nogle problematikker inde i menneskets psykologi. Og nogle, hvad skal man sige, nogle forskellige følelser. Og når vi så bevæger os over i mumiuniverset, så er alle de her problematikker og følelser blevet til væsner. Og det synes jeg er meget fantastisk at se, at det egentlig er de samme ting, det handler om. Men hvor for de voksne, så kan man tale om en følelse, man bærer rundt på. Så ser man hos børnene, at det er et eller andet væsen, som har nogle problemer. Eller et kendetegn, som er en meget stærk følelse. Men da jeg så læste den, jeg troede faktisk aldrig, at jeg havde læst den før.
Og jeg har lige genudgivet og genlæst min egen bog fra 1993, Vandpest, som er sådan en dystopi, hvor naturen går amok, og hvor vi har denne her hovedperson, Beatrice, som egentlig siger, jamen, hvad gør vi ved det her? Hvordan kommer vi videre? Hvordan klarer vi os? Og så var det som om, jeg sådan nærmest vivlede ned i sådan en malstrøm i denne her bog, og tænkte, jeg må have læst den en gang, fordi det er jo som om, det er den samme bog. Altså det er som om, det er det samme tema. Vandet stiger op, og vi har mumimor, som siger, jamen, hvad gør vi nu? Hvor er det sjovt at se mit køkken oppefra, og alle møblerne, der flyder rundt. Og det sjove er, de der væsner, du taler om, på en måde er de også, i, for eksempel i billedhuggerens datter, i Mumi, der er jo det der væsen, der spreder kulde over alt, for eksempel, som nærmest jeg fryser alting til is. Ikke? Men her i billedhuggerens datter er der også sådan en skildring af skøjtebanen nede ved havnen, hvor der sådan kryber ikke bare havgus ind fra havnen, men det er faktisk et væsen med store grå hænder, der sådan lægger, ja. Lægger sine arme over byen. Ja. Vi er ikke i tvivl om, at det er natur. Vi er ikke i tvivl om, at hun godt kan skelne. Det er naturen, der ligner et væsen, ikke? Hvor i mulighederne, der er det væsener. Og det der, nu talte jeg, eller jeg valgte jo, at vi skulle begynde med krigen og borgerkrigen og den der blodige fødsel af Finland. Hun taler meget også i billedhuggerens datter, hvor hun er en lille pige, om rædslen og det gruelige og tilværelsens skrøbelighed. Det er Agnete Dorf Stjernfeldt, der har oversat dem. Og i hendes oversættelse er der her et sted fra begyndelsen, hvor hun siger, i vokskabinettet, der er sådan en voksfigur af en pige, der er blevet ramt af lynet, og man kan se, hvordan lynet har sådan, sat spor ned i hendes krop. Så siger hun, i vokskabinettet kan man se, hvor let mennesker går i stykker. De kan blive knust, sønderrevet, savet i stykker blandt andet. Ingen kan vide sig sikker, og derfor er det så vigtigt at finde et godt gemmested i tide. Og så er der et andet sted, hvor hun fortæller, hvordan hun tegner allerede som barn, og hun tegner med en af nabobørnene eller med en kammerat. Men for hende er det noget særligt, fordi jeg fæstnede det gruelige på papiret, så det ikke kunne nå mig. Jeg tænkte på de to forfattere her, Monika Fagerholm for eksempel, det her med at fæstne det gruelige på papiret, så det ikke kan nå en. Kan det også være en grund til at skrive? Stark drivkraft at skrive. Det er vel derfor man gør det, helt enkelt. Og jeg tror vel at det gäller vel inte bara författare, det gäller väl all gestaltning. Skriva, forma någonting. Du får det ut ur dig själv. Och då kan du titta på det. Ja. Så ja, det tror jeg. Mm, ja. Og vi kender jo også Tove Jansson som billedkunstner, som maler. Der var en stor, stor udstilling på Ateneum i Helsingfors, hvoraf måske halvdelen kom til København og blev vist på kunstforeningen Gammel Strand. Så vi har også, altså det er også en side af hendes virke, jo, som siger, når man gestalter. Ja. Man kan gestalte, hendes far var billedhugger, hendes mor var tegner, hun var selv maler, og så altså forfatter for både børn og voksne. Sofia Jansson, jeg vil gerne spørge dig om noget lige om et øjeblik, men det her med at fortælle historier, der fortæller hun også i billedhuggerens datter, når der er tændt op, trækker vi den store stol frem. Vi slukker lyset i atelieret og sidder foran ilden, og hun siger, der var engang en lille pige, som var så forfærdelig smuk, og hendes mor holdt så forfærdelig meget af hende. Alle historierne skal begynde på samme måde. Derefter er det ikke så nøje. En mild, langsom stemme i et varmt mørke, og man stirrer ind i ilden, og ingenting er farligt. Alt andet er udenfor og kan ikke komme ind, hverken nu eller nogensinde. Det her med at fortælle historier og få fortalt historier. Sofia, hvordan husker du din faster, Tove Jansson? Har hun fortalt historier for dig? det har hun faktisk. Ja, altså, jeg var, altså, hun var jo mye, mye ældre end jeg, så jeg var et litet barn, når hun skrev om vissa Muminböcker på 60-talet, och då lästes de högt för mig. Jag var en slags provpublik. Men
Utöver det så lästes det ju högt i den Janssonska familjen och framförallt naturligtvis när man var liten och för barn. Och på 60-talet då alla, Tove läste, Ham, hennes mamma läste för mig, min pappa läste för mig, alla läste högt. Och det var lite som hon, som du var inne på här i hennes text, att det för fina förtrollande med historia är ju det att man kan leva sig in i en värld utanför, eller ska vi säga helt bortom om den som existerar utanför. Man skapar en liten egen bubbla i den där världen, och det är ju det underbara med till exempel just den här början på en historia som Tove skrev den. Man vet vart man är på väg, man är på väg in i en förtrollad värld, och det är ju det som fina författare kan. De kan få en att glömma bort så att säga verkligheten och förflyttas in i den här världen de skapar i sina böcker, i sin text. Och det kunde ju Tove synnerligen bra. Mm. Och den här förtryllade världen finner vi också i den roman, der hedder Sommerbogen, hvor pigen faktisk hedder Sofia, ligesom Sofia. Monica, du har skrevet forord til en nyudgave af Sommerbogen på et tidspunkt, og du læste den første gang, da du var 12 år gammel. Det er jo ikke en børnebog, men hvordan læste du bogen dengang? Jeg tror, at jeg havde... Jag fick den i skolan, ni vet att man brukar få sådana här stipendier om man hade varit bra på någonting på modersmål. Och då fick jag den här boken och den gjorde ett väldigt starkt intryck på mig. Och egentligen har jag läst om den många gånger och det är en av mina favoritböcker. Men jag tänkte på allra först, så jag vet inte om det var det jag tänkte på då när jag allra först läste den. Men jag kan nu säga att det var efter den boken som jag skrev min första, vad man kan kalla för novell, som var att jag apa den där ön och jag apa det där ensamma barnet eller Sofia. Du efterapade det. Ja, just det. Ja. Det var den hette Stormen, kommer jag ihåg. Men det var inte det jag skulle säga, utan det som jag tänker på just det här att skapa den där världen, och vi pratar om att skapa den där bubblan. Så det tycker jag ju att den här äldre kvinnan och Sofia gör i den här romanen under sin samvaro på den här ön. Och då har vi också så att det har hänt svåra saker i Sofias liv. Det är en mamma som är borta. Och där finns en väldigt, väldigt fin skildring om att de bygger ett sånt här slott av, tror jag att det är sand eller någonting, de bygger ett slott. Och den på något sätt, och hur det sen på något sätt förstörs, jag vet inte om jag inbillar mig nu, men det är liksom en bild av hela den där körheten i sorgen eller i livet på något sätt. Samtidigt så finns det en enorm, tycker jag, trygghet i att de genomlever de här sakerna tillsammans. Och då tänker jag att egentligen så behöver man kanske inte berätta så mycket historia. Man kan gestalta dem så här tillsammans i en bubbla på olika sätt. Vad säger Sofia om det här? Va? Jag tycker det är väldigt spännande att höra dig tala om den och att se hur du har uppfattat den. Jag har ju förstås min egen... läsning av Sommarboken, och den är väldigt subjektiv naturligtvis för att jag tycker mig känna igen saker och ön och palatset som jag tror att du talar om, Venedig och såna saker, men samtidigt så vet jag ju att hela boken är faktiskt fiktion. Och där tycker jag att det är ganska spännande, dels för att
Tove klarade konststycket att på något sätt blanda in verklighet och fiktion så att, att resultatet blir, blir den här underbara helheten där man faktiskt processerar, som du var inne på Monica, alla möjliga jättesvåra saker, men skenbart så, så är det liksom en sommar där, där en farmor och en liten flicka gör olika saker. Och så att säga, det liksom lite förkläs i deras ganska små enkla dagar och utflykter, men samtidigt så är det ju väldigt stora, stora teman som behandlas. Inte minst liv och död, men allt möjligt. Den här boken är nog väldigt svår för mig att tala om, för att den är nästan lite för nära. Jag känner att allt jag säger på något sätt liksom inte riktigt blir rätt. Den har nog nått de flesta människor jag känner som har läst den på ett väldigt så där personligt plan. Och det är ju ett konststycke igen som kanske gör att Tove då förblir en av de här författarna som läses fortfarande efter hennes död. För att just till exempel den här boken blir för många ganska en väldigt liksom personlig historia, fast den då är helt fiktiv. Och en bok man kan läsa igen och igen, alltså med få års mellanrum. Merete, ja. Vill du säga något om sommarboken, Merete? Nej, men jag tänker faktiskt jag gärna vill ta fat i det historiska du talar om. Ja. Jag syns det är mycket intressant litteraturhistoriskt också, att vi ofta betraktar den litterära modernismen som noget, der har udspring i krigserfaringen. Altså at krigserfaringen giver en bestemt form for litteratur, som tit er en litteratur, der sådan er sprængt, der er svær, der er ligesom, man skal trænge ind i den, og den er ekstremt eksperimenterende ofte, og det har ligesom været efterkrigstiden sådan mærke, at det her var den litteratur, der blev skrevet oven på krigserfaringerne. Men så, både efter 1. verdenskrig og efter 2. verdenskrig. Netop. Ja. Men det der så sker, det er jo, at der pludselig dukker nogle forfatter op, som har været der hele tiden, vores egen Tove Ditlevsen, Tove Jansson. Nogle forfatter, som faktisk slet ikke har rent litterært bevæget sig ind i den sprængte modernisme, men alligevel har krigserfaringerne med sig. De går bare til det på en helt anden måde. Og det synes jeg er meget interessant, og jeg har sådan en idé om, at vi måske er virkelig ved for alvor at bevæge os væk fra modernismen litterært, og at derfor så er der pludselig åbnet op for dem, som skrev på en anden måde, som måske skrev mere tilgængeligt eller mere populært, men som samtidig har fat i nogle dybe og alvorlige temaer og bare skriver om dem på en anden måde. Og det synes jeg, Tove Jansson er et fantastisk eksempel på. Ja. Jag får en Monica. Kommentar. Jag tycker att det är intressant vad du säger. Samtidigt tror jag att man måste komma ihåg det här. Och nu tänker vi på modernismen efter den som var efter första världskriget. Alltså den som föddes i Finland faktiskt. På Edith Södergran, Gunnar Björling, Ekelöf, Eva Wikman. Alltså i det här schacket. Alltså det här gänget som var väldigt nära Tove Jansson. Va? Och Tove Jansson var själv i någon mån inkopplad i denna rörelse. Jag tänker framförallt på till exempel en författare som Eva Wichman då, som började som en väldigt glad modernist. Kriget knäckte henne och efter kriget hittade hon ingen väg ut. Va? Det var omöjligt att vara en språk eller liksom en estetisk nydanare i de här glada tonerna som man hade varit före kriget. Så att, jag försöker säga att det var många författare som för vilka liksom
andra världskriget, de tre finska krigen och den här enorma förstörelsen innebar en total mur. Så att det som också kom av sig senast då, så var den glada samhällsdanande, estetiskt danande modernismen. Samtidigt så vill jag rädda modernismen, för att jag uppfattar att det är det som också Tove Jansson gör. Det vill säga att hon tar saker och ting som fanns då tidigare och gör det nytt, va? Jag tänker på Mumintrollen, framförallt på Mumintrollen. Det vill säga att du kan ha ett skapande som är i tid och samhälle och samtidigt tidlöst. Är du med? Ja, jag är med. Ja. Jag tror vi är eniga, som jag förstår det. Och det var inte för att jag vill säga något dåligt om modernismen, för den har givit oss en massa fantastisk litteratur. Det jag bara vill säga är att jag tror på ett tidspunkt har modernismen varit sådan ett formgrepp som man skulle ha för att bli taget alvorligt. Och det formgreppet så att man kan ta någon alvorligt som måske arbetar i några andra estetiska uttryck. Mm. Absolut. Men jag tänkte det, att jag tycker att det viktiga faktiskt är här det, att den här fin, alltså just den, för att Tove Jansson var en finlandssvensk författare, va? Och det var just den, i det finlandssvenska som modernismen var, det var ju där den fanns, och det var därifrån den spreds till Norden, Sverige och så vidare. Det var den gången vi har varit stora i litteraturen, va? Så att jag har en känsla av liksom att det är det som jag tänker, att det där, att den här själva den andningen ville man nog på något, men liksom man kunde inte fortsätta som förr. Nu tänker jag på en annan gestalt i litteraturen, Pippi Långstrump, va? I Sverige. Hon var Fenix som reste sig ur askan, va? Det här anarkistiska barnet som inte tror på en enda auktoritet, som ska avslöja den förljugna föräldragenerationen. Det vill säga, det är jättesvårt att inte läsa henne som en slags allegori, va? Till att det var den här slags olydnad vi hade behövt, vuxengenerationen hade behövt under kriget, va? Och då tänker jag lite faktiskt på Mumintrollen, att vi föds också ur en sån här situation. Aha. Mm. Det var bara spekulationer. Ja, og de fødes samtidig. Og det du var inde på var for eksempel Edith Södergran, som var finlandssvensk, som var så velbevandret også i den europæiske litteratur og kunne fransk og tysk og russisk og så videre, at det er meget det du var bare lige at det var via de finlandssvenske digtere, at meget af de europæiske strømninger kom til resten af Norden, som du sagde. Ja. Men Sofia Jansson, det er jo ret sent egentlig, at Tove begynder at skrive for voksne. Jeg tror, hun er 54-54, da Billedhuggerens datter udkommer i 68. Og du har skrevet et sted om, at på det her tidspunkt i Toves liv, er hun også på vej mod noget ukendt og noget nyt. Kan du koble det lidt sammen, det der med, hvor står Tove i livet, da hun begynder at udgive bøger for voksne? Jeg skulle sige, at det er jo let at tage i efterhand, når man ser på hendes liv, hitta olika perioder og analysere dem og kanskje få någon insikt i hur hon rör sig vidare i sin egen konstnärs ambition. Men alltså, jag skulle vilja återgå till kanske liksom krigstiden ännu i den bemärkelsen, att före våra stora krig då under andra världskriget, så hade ju Tove ambition att bli målare. Och hon målade väldigt mycket och ställde ut. Men det är egentligen sen då under kriget som hon av en slump eller med avsikt provar eller hennes drivande kraft att hela tiden skapa börjar ta sig form i text och då i Muminböckerna. Och då håller hon på med det sen från 1945 till 60 ungefär.
Och under den tiden så utvecklas hon ju också på det personliga planet på många sätt. Hon bland annat uttrycker sin sexualitet, ska vi säga inte öppet, men i att hon börjar leva tillsammans med en kvinna som då egentligen är mot lagen i Finland. En annan konstnär, Tuulikki Pietilä, och de träffas i medle på 50-talet. Och Tuulikki har ett stort inflytande på Toves konstnärskap. Hon är på något sätt katalysatorn för att Tove vågar ta ett steg ut ur Muminfamiljen, ur sin egen familj. Och det är egentligen med Tuulikkis ska vi säga skuldra som stöd som hon vågar lämna hela Muminuniverset och börja skriva vuxen litteratur. Och då blir ju den här bildhuggarens dotter en det är så att säga ett hur ska man bäst uttrycka det, men det är en bok där hon använder sitt eget liv lite som en språngbräda för att komma in i den här vuxenlitteraturen och skriver då om sin egen barndom. Där är också saker som kanske är lite fiktiva, men i alla fall. Och sen kommer Sommarboken som redan ett steg längre. Men på basen av de två böckerna så vågar hon redan liksom kanske tackla något som hon själv upplevde som det svåraste och kanske det finaste inom litteraturen, nämligen novellkonsten. Och så skriver hon ju faktiskt efter det många noveller och hela tiden pressar sig själv att bli stramare i sitt uttryck. Det är inte jag som har konstaterat det här, men många så där litteraturvetare att hon bygger upp sina noveller lite som om vore de tavlor. Och där de tomma områdena på duken talar lika mycket som de som har färg. Och jag tror att hon liksom hon faktiskt ser det som en utmaning både så där stilistiskt men också på många sätt för sitt konstnärliga uttryck att kunna tala via de här väldigt strama novellerna som hon skriver sen då efter alla Muminböcker. Senest er det på dansk netop to novellesamlinger, der er kommet. Det er Rejse med let bagage og Dukkehuset, som begge to er oversat af, eller det er de alle fire, oversat af Agnete Dorf Stjernfeldt. Agnete har faktisk skrevet sådan et lille forord, en lille tekst om Tove, hvor hun blandt andet siger, Tove Jansson er en stor fortæller, og hun viser os med sine ord alt det underlige, sære, fine, forunderlige og besværlige, vi alle sammen tumler med. Menneskene i disse historier kæmper med at holde gejsten oppe. De gør deres bedste, det gør de virkelig, men det bliver sjældent helt, som man havde tænkt sig. Merete, hvad er det, der taler til dig i de her noveller? Ja, altså det er, jeg synes, det er måden, det er personskildringerne, det er at gå ind i den kompleksitet, det er at være menneske. Alle hendes personer, både i noveller og de længere bøger, er interessante, fordi de er så komplekse, ligesom vi selv er. Og det er jo tit, kan man sige, i den måske lidt lettere form for litteratur, så kan mennesket blive sådan enstrenget, men hos Tove Jansson, der er man virkelig, hver person er et helt instrument, som vi lærer at kende på forskellige måder, og det synes jeg synes det er spændende, at det jeg synes er rigtig spændende, også i forhold til novellerne, derfor, altså hun slår det bare lige an, og så ved man, hvad er det for en person, og man ved, hvad er problemet her, eller hvad er det, der er på færre. Og hun går ind i det og undersøger det gennem fortællingen. Og det synes jeg er meget fint og meget interessant. Altså, så for mig er det, jeg bliver
tiltalt af, det er hendes evne til at skildre mennesker, og til at skildre mennesker, som at vi ikke bare er nogen, der ved, hvad vi vil og hvad vi gør, men at vi består af alt muligt, som nogle gange arbejder imod hinanden. Ja, der er mange af novellerne i Dukkehuset, som, hvad skal man sige, der er meget jalousi et eller andet sted. En eller anden, altså en, der kommer udefra, trænger ind, eller et projekt, der tager overhånd og tager opmærksomheden. For eksempel de der er et par, to mænd, der bor sammen i en lejlighed, og den ene går fuldstændig amok i at bygge det her dukkehus, og det tager simpelthen så meget over, at jalousien bliver virkelig ekstrem. Der er jo en anden mand ind, som er bedre til at hjælpe. Ja. Og hvem vælger han til sidst, ikke? Den gamle, lidt kedelige kærlighed, eller den nye, spændende håndværker, der kan hjælpe ham, ikke? Mm. Og så vælger han jo faktisk den... Ja, det skal jeg måske bare sige det. Men det er jo netop meget smukt, fordi man forventer egentlig noget andet, ikke? Og jeg synes også, altså ud over personskildringerne, så er Tove Jansson også fantastisk dygtig til at skabe et rum. Altså man er der, man kan dufte, man kan fornemme, i denne her novelle, du omtaler, så er det jo et lukket rum, hvor man er inde i de her stuer. I sommerbogen, så er vi ude på øen, og jeg har det jo som om, jeg kender denne her ø. Altså jeg ved, hvordan vandet er, hvordan lyset er, farverne i planterne, selvom jeg aldrig har været der, fordi at hun netop skriver det frem. Og det er sjovt. Nu får jeg lyst til lige at læse et lille stykke fra billedhuggerens datter igen, fordi der er en person, som meget fint hvad skal man sige, udtrykker det her med, at tingene bliver aldrig helt, som vi har tænkt os. Og samtidig virker hun i meget høj grad som en figur, der kunne gå rundt i Mumidalen og kræve opmærksomhed. Det kapitel i billedhuggerens datter, som hedder Tanten, som havde en idé. Der kommer sådan en dame, der vil bygge en ganske særlig trappe, som skal være bedre end alle andre trapper i hele verden. Hun bor hos dem i loftsværelset, og den der trappe skal være en gave til familien. Og hun render rundt og bygger og med sine spande og sten og sådan noget, og vækker dem alle sammen på sådan en, hvad skal man sige, hun prøver at være hensynsfuld på en enormt, på en måde, der fylder helt enormt meget. Nu er der knirkede hun hen over verandaen efter noget, hun havde glemt, og åbnede døren på klem og satte fingeren for læberne og viskede, sov I bare, sy, tager jeg ikke af mig? Og så smilede hun hemmelighedsfuldt og bedrøvet. Hun var lang og mager og havde ængstlige øjne, som sad tæt sammen, og hun var i den svære alder. Hvorfor hun havde det svært, var der ingen, der kunne sige, men det stod i hvert fald bedrøveligt til med hende, og trappen var det eneste, hun brød sig om. Derfor beundrede vi den meget. Men det er meget sjovt med det her menneske, som på overfladen vil gøre noget vældig, vældig godt for den her familie, men kommer til ligesom at suge enormt meget kraft og energi ud af dem. Og man synes, hun kunne faktisk godt være en af de der frøkner, der render rundt i Mumidalen og er en lille smule til besvær. Jeg ved ikke, Monica, vil du sige noget? Altså jeg tænker, at det som jeg gillar i det her vuxen författarskapet, så kanske det at vi verkligen lämnar Mumindalen. Jag gillar ju Mumintrollarna och jag gillar Mumindalen, men det kanske liksom lite tvärt emot vad du sa just nu. Det vill säga att jag kan inte se de här personerna framför mig i Mumindalen. Jag tycker att hon har en väldigt, alltså Tove Jansson har en väldigt, väldigt drift här att inte göra karaktärer, men göra individer, människor. Men det är egentligen inte det jag tänker på, utan det som jag tänker på, jag tror att det där vi har varit inne på, det är att få en konstnär eller en som skriver eller en som vill gestalta, en som vill vara kreativ, så det är ju outsinliga, just de här så att säga vuxenböckerna, som vi kallar dem. Det vill säga, för mig, så nästan det starkaste är den svärta, den melankoli, den liksom dödskänsla och dödsmedvetenhet som här finns. Jag tänker faktiskt på en liten roman som hette, som jag inte alls förstår mig på när jag var 23 år gammal, när den kom 1984, som hette Stenåkern. Va? Var det 1984 som den kom? En miniatyrroman. Vi var inne på den, tror jag, just också. Och som handlar
om att gå i träda som skapande människa och som handlar om död uttryckligen, vara nära. Och då har vi stenåkaren där, va? Och det här liksom, så den här bilden, så tycker jag att jag har i mig allt starkare faktiskt med åren som går, va? Bilden att är det här vi också är hela tiden, vi som försöker gestalta, försöker skapa, ha energin och så här. Förstår ni vad jag menar? Och det här tycker jag är jättefint att hon. Och sen finns det just också bildhuggarens dotter och alla de här andra, alltså hela konstnärs tillblivelsen, som jag också faktiskt, alltså jag kan inte låta bli att koppla ihop det här till hennes eget liv som Sofia var inne på. Det vill säga hur en kvinnlig homosexuell konstnär blir till i en tid där det ingalunda är självklart och som ändå går sin väg. Jag tycker att det här är ju enormt inspirerande också. Men det är någonting med det här med att jag tänker på skapande, att alltså, för att vi ska orka, vi vet ju att skapande också är roligt och det är därför vi lever eller det är därför vi gör det här. Det är den skapande kraften som på något sätt driver framåt allting. Men just den där frånsidan tycker jag blir väldigt närvarande i hennes senare så att det vuxen tycker. Och det är väldigt påtagligt. Sofia, du skrev for nylig en slags essay om, hvordan du har oplevet coronanedlukningen og coronatiden, og hvordan Tove Jansson på en måde, og din faster, hvordan hendes bøger kunne give os lidt håb også til at komme over den her tid. Vil du ikke sige som afslutning lidt om det? Ja. Jag skulle säga att här måste jag lite kanske separera Mumin-universet och Toves vuxenlitteratur i den bemärkelsen att man talar ju mycket om Mumin-eposet och någon slags filosofi som finns i de böckerna som grundar sig på en väldigt så där tolerant och jämlik och pacifistisk grundtanke. Men samtidigt inte liksom gömmer under mattan att det finns hemska saker och katastrofer och ensamhet och så. Och jag tror att kanske när den här coronapandemin kom så var det ju väldigt många som sa att åh, det är så bra att läsa Muminböcker nu, för att på något sätt så får de lugn av att se att det finns en lösning när katastrofen kommer och den är en god lösning eller en bra lösning. Och det kan ju hända att den här rädslan som en oviss framtid oundvikligen hämtar med sig kan stillas med att läsa fin och bra litteratur och kanske Toves Muminböcker fungerar som något slags stöd vid sådana tillfällen. Jag är ju så att säga inne i hela Toves liv och Muminvärld och hennes andra verk och hennes efterlämnade kulturarv, så att för mig blir det ju helt personligen så att jag använder mig av det hon har sagt för att själv hitta svar i mitt liv och inte minst under coronatiden så
är det en attityd jag hittar i hennes liv och verk, den jag gärna vill anamma för att gå vidare. Jag tror att vi klarar oss ur det här riktigt bra om vi bara lyckas vara snälla och mot varann och så vidare. Tack till er alle tre. Sofia Jansson, Tove Janssons niece, Monica Fagerholm, forfatter, begge to fra Finland, og Merete Pryselle, forfatter her fra Danmark. Tak. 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 Tusind tak. Tak fordi I vil være med.